Vi har ju till och med pratat med beslöjade barn som har satt nyålåret till dem. Ja. Hej och välkommen tillbaka till Globalist TV. Vi kör lite jultema idag självklart. Och vad tycker ni om våra fina mössor? Skriv gärna en kommentar. Vi tänkte att vi skulle prata lite så här, traditioner och sånt, vad det har betytt för oss kanske lite grann och vad som kommer att hålla på att hända här i Sverige och så med nedmontering av det ena och det andra. Har du läst någonting om det här med Lucia till exempel, att vissa kommuner väljer att... Ja, jag såg reportage på tv här för... Ja, antagligen runt Lucia någonstans där, så det blir väl en ish 10 dagar sedan någonstans där. Eller ja, en vecka sedan kanske för att vara exakt. Ja, och det är ju inte så jävla förvånande med tanke på den tidsålder vi lever i, det kan man ju konstatera. Men däremot så var, när Monty Python-farsen gör sig väldigt påmind, det var alla de här förskolelärarna då. Det ges en förklaring till det här, varför de inte hade valt att hoppa över Lucia-firandet på olika förskolor i år. Det var så här luddiga grejer som att... Ja, det är bra för barnen, för vi har märkt det efteråt sen att de blir så här överaktiva, de behöver lugna ner sig lite, och den typen av argumentation var för att de skulle liksom inte ha någon Lucia. Och självklart är det bara skitsnack då, naturligtvis, istället för att säga som det är, men så. Ja, men det gör de ju inte. Nej, det är ju som det var så här, ja, Monty Python kommentarer som jag sa, ja. Bara för att liksom linda in det snyggt, ja. Som de trodde vara, men i en annans ögon, Monty Python, som jag sa. Ja, och det blir ju uppenbart då, för att om barn inte får vara barn på förskolor och kallar det för överaktivitet, det är väl, då är det ju något annat i agendan som liksom, som de vill skylla över det med. Ja. Alltså, jag kan inte se något annat, alltså det är bara en lugn. Ja. För att sopa den i mattan och liksom hoppas på att det ska accepteras, men, att julen mer och mer försvinner. Men i Sverige, då firar vi jul. Och i Sverige, då heter julsaker julsaker med benämning på jul. Och i Sverige så firar vi Lucia, för att Lucia är Lucia. Och barnen tycker att det är roligt att fira Lucia och äta pepparkakor och ha lite trevligt på skolor och förskolor och var man nu går någonstans. Så lever vi här i Sverige. Och finns det människor som inte tycker att det passar? Nej, men då kan de bo någon annanstans. Så enkelt är det. Du är jättevälkommen till Sverige om du sköter dig och om du förstår våra traditioner och för att vi lever i Sverige. Men liksom, det här att vi ska hålla på att anpassa oss till dem, nej, det ska vi inte göra. Så jag tycker att det är jättetråkigt för alla svenska barn som är ändå har kommit upp lite i åren och inkör där det här med liksom, men varför fick vi inte fira Lucia i år på förskolan och idag eller så här och så vidare och så vidare. Jag tycker det är jättetråkigt. Det är helt galet. Så är det. Det tycker jag. Ja. Ja, fast så går jag lussebullar också, måste jag säga, samma här. Ja, men det är ju som har köpt dem så. Ja, jag menar det. Men de kommer ju från ett ställe som är jävligt bra att jobba på. Jag har köpt dem, du kommer från det som du jobbar på. Ja, så att pengarna ligger på mitt konto. Så kan man säga. Tack för den, Per. Ja. Och julklapp. Ja, det ser jag. En annan tradition som jag spontant kommer att tänka på nu, som är olaglig, det är ju Gävlebocken. Alltså, jag kan känna så här, jag vill att det ska stå, för det är en ståtlig fin symbol för Gävle och sådär. Samtidigt är det lite spännande med att den brinner, men den stora delen av mig vill att den ska stå kvar och klara alltså, sig. Ja. Jag tycker så här är det med den här Gävlebocken. Det har i så många år nu så har den brunnit och den brinner. Hela Sverige, det är till och med känt utomlands ju, det här med Gävlebocken. Så stor liksom grej är det ju. Men... Och i och med att det nästan går snabbare, ibland, bocken är uppe och sen tar det typ en timme så brinner den liksom. Och det där, man behöver inte vara någon liksom våldsnisse i den bemärkelsen, utan det har blivit en grej det där att, men vi måste hinna först i år liksom. Alltså, det har blivit en grej, det kan vara rena rama pojkstreck, så att där tror jag inte att man behöver stirra sig blind på att liksom, det är jävla bra. Det är inga kriminella. Nej. Absolut. Det har blivit en grej, och i och med att det är liksom worldwide känt också. Så att, men nu ska man inte försvara att man ska inte förstöra egendomar sådär. Nej, och det kostar ju pengar. Men jag förstår liksom att det har blivit en grej. Det tycker jag. Och det kostar ju pengar att sätta upp det. Och lite komiskt är det ju faktiskt, på något sätt. Men... Ja, jag läste det. Det jag funderar på ibland med den här Gävlebocken, det är liksom hur fan
Hur kom det sig egentligen att ja, det, att man började med det? Ingen aning. Det är liksom det, bock. Jag tror det var i tidigt 70-tal som det började på 60-talet, alltså själva bockens att det står där. Men jag tror det började på 70-talet kom det. Men jag kan inte så mycket, men om vi ändå pratar, jag har ju sagt det här förut, men jag tycker att det är så roligt, jag måste säga det i eten också. Filmen Black Jack med Helena Bergström som, och Colin Nutley som... Och Tony. Vad sa du? Tony. Ja, precis. Men han som jag berättade om. Ja, men han heter Tommy i filmen. Ja. Men det är ju för att inte... Men man fattar ju Tony, Tommy, det är samma person. Och han är inte gitarrist, han är ju trummis där. Så att det blir också, man byter roller. Men i alla fall, jag tycker det är roligt i alla fall. För var och varannat år så har ju den bocken brunnit. Och i den filmen så utspelas det i Gävle. Och det är ju, de är ju vid bocken. Och Reine Brynolfsson, han står ju på bocken och har satsat pengar för att han ska ta en eld på den här. Men han lyckas inte. Och Johannes Brost är med också. Så att... Det jag skulle komma till är att just det året, 1990, de spelade in där under december, november och sådär, så att det året så brann den inte. Och jag tror det har tack vare att de var där och spelade in. Mm. De skyddade den på något sätt för att de, ja, de var ju där och störde liksom. Mm. Så det tycker jag var lite kul att det, den händelsen. Jo, jag vet inte vilket år det var, men jag, någonstans inom det här årtiondet i alla fall, tror jag. Det var ju en amerikan som hade tänt eld på bocken. Och han, ja, han blev utvisad till och med. Tänk att amerikaner, en vit amerikan kan bli utvisad för att han tar eld på en bock. Mm. Men utländska våldtäktsmän, det går inte. Nej, det är jättekonstigt. Men det jag skulle säga, han trodde att man fick göra det. Ja. Och det är också lite konstigt. Mm. Det är, jag menar, den här bocken står i en slags, ja, på en gräsplätt som en park typ. Alltså, för nu måste jag avbryta. Ja, exakt. Ja, fortsätt. Ja, du kanske kommer till det jag skulle fråga om. Ja. Nära liksom... Stadsbiblioteket och det är en kroggata där och det, ja, det är inte bara krogar, men det är olika, så det är byggnader och runt omkring. Och även om sprider sig elden så kan det bli väldigt illa varsat. Och det trästaketet som de runt omkring, det kan ju också brinna. Så att det här har vi jävligt bok en liten miniatyr. Mm. Så att, men vi kan tillägga det också att vi ska inte sätta eld på den, eller ska vi det? Nu kommer Angela bli riktigt förbannad, hon älskar bockar. Jaha, om gillar bärfri. Så att, här kan. Något som jag funderar på, ja, verkligen, men något som jag funderar på, de här ljusslingorna som hänger på gågator i städer. Ja. Hur länge tror du att de får hänga på? Ja, det vet jag inte. Nej, jag bara roligt att se dem. År är de kvar. Ja. Varje år. Ja. Ja, precis. Ja, exakt. Det kan man hålla med om. Men samtidigt som jag sa, nu när vi har... Det är precis när jag satt på kameran så har jag varit nere i djurhandeln på stan, jag ska tillägga också. Som jag sa, det med julgranen på torget då, så att den får stå liksom. Mm. No. Det förvånar mig väldigt, väldigt mycket. Nu kommer den ju stå i alla fall 14 år till. Den brukar väl stå för 13 helg. När man ska kasta ut granen. Va? När man ska kasta ut 13 granen. Ja. Brukar de inte stå ända fram till det? Ja, fram med det. No. Så att, den hinner ju stå väldigt länge då, så att liksom det, jag ska tro på hejar för man över bäcken, men... Men det är fascinerande, för det har ju stått många år där nere nu, sen den här droppen då som, ja, som den heter nu på torg för de inbitna som källt in i Eskilstuna. Så att det har inte hänt någonting med granen än, jag är lika förvånad varje år. Ja, men sen är vi också lika förvånade hur de där små granarna som hängde där utanför kättan. Ja. Vad är det för träd? Ja, uppe i en fågelgran. Ja, verkligen. Jag hängde väldigt tunga uppe i en fågel som tryckte ner grenarna. Ja, alltså, det kan ni gärna svara på i kommentarsfältet. Ja, om ni ser en gran som vi har tänkt oss lägga ner på strykbrädan och så kör ni för full galamäng på med den där jävla strykjärnet. Så såg granen ut. Alltså, det är sant. Jag har aldrig sett något liknande. Helt sjukt. Men de hängde väldigt... Ja. Som med armar som så här. Ja. Jättekonstigt. Ja, men som, det var strykt, exakt. Mm. Ja. Nej, helt galet. Påtår? Ja, men det tycker jag. Mm, det är ändå jul. Det kostar på att sitta i sändning. Ja, det gör det. Och jävlar vad mycket. Ja, men vad fan. Man kan ju klippa också. Ja, det kan man. Det är lite det är det som är fördelen när man spelar in mot att sända live. Då har man inte den här klippmöjligheten, men den har vi ju nu. Ja. Och då kan vi inte komma in på våra konstiga sidospår om vi kör live alltså. Ta bort någon procent, eller två, eller tre, eller fyra, som inte haft att göra med globalismen. Ja. Så vi har ju pratat av oss.
Vi har ju till och med pratat med beslöjade barn som har satt nyhållåret till dem. Vilket för övrigt 2020 kommer bli ett jävla fantastiskt, eller fantastiskt att säga, men intressant år kanske, bättre etikett då. För att det händer ju väldigt mycket nu med den här skiten. Och när jag säger skiten då fattar jag alla vad man menar. Så att det ska bli väldigt spännande. Om inte annat, man kan nästan gå till någon valslagningsbyrå där kommer Löfven att sitta kvar under hela 2020. Det känns konstigt. De, alltså i socialleden, de måste ju leta. De, alltså opinionssiffrorna fort synk, som de skulle sagt i Norge. Och allting, men just den här med grejen med Löfven, den ser man ju som en oerhört spännande framåt om man märker. Det är inte möjligt att han sitter kvar, det är inte möjligt. Men hur är det möjligt att regeringen överhuvudtaget, alltså det är det här lamslagna folket som inte står upp och säger vi vill inte ha ekvård, utan vi låter dem bara stifta egna lagar som inte har med deras politik att göra, bara för att driva igenom något annat. Och på det bondsvenska, det finns ju väldigt många palmanhängare ute i vårt land, speciellt bland socialleden då naturligtvis. Jag personligen kan jag inte säga att jag har så mycket att göra för Olof Palme. Det kan jag inte påstå. Nej. Och det var ju han som tog bort den här tjänstemannalagen. Den heter tjänstemannalagen. Och idag förstår man ju varför. Ja, precis. Hade du haft den på plats, vilket skulle ha varit normalt i en fungerande demokrati. För då pratar jag verkligen demokrati. Alltså de som inte sköter sig, bye bye. Då hade det liksom varit klokt. Ta en sån som Morgan, han har ju åkt för länge sedan. Bara för att ta någon exempel. Så att det är riktigt tråkigt att den inte är på plats. Det tycker jag är jättekonstigt. Men som sagt, man förstår ju varför. Det är inte konstigt så. Ja, för att det var ju någonstans där på 75 palmetiden där som allt det här skiten började så att säga. Så att det var ju klart som fan att det var jättenoggranna att ta bort det där i tjänstemannansvaret. Det var ju, allt annat skulle vara jättekonstigt. För annars skulle du inte kunna driva den här agendan överhuvudtaget. Så att nej. Ja, det är äckligt att man gör så mot sitt eget folk. Men det inger ändå lite hopp, nu kan jag inte ut namnet på det, men det är någon institution som, jo men du, Damberg och Morgan skulle ju bli inbjudna till, men de tackar nej. Men de har nu blivit uppkallade till, vad var det för någonting? Inte JO eller... KU. Ja, alltså precis. Att det finns... och institutioner som inte korrumperar fortfarande. Det är tacksamt att nej vänta, nu har du gjort fel här. Nu måste vi granska det här lite grann. Och det här med bråstatistiken och allt det där. Jag tycker det är skönt att allt inte är helt kört. Liksom. Har du sett Morgans intervju när han får den här frågan in his face då, det här med bråstatistiken och det här? Nej. Ja, det var ingenting som han kände till överhuvudtaget, utan han välkomnade det här med öppenhet och att ärlighet och han bara, jaså? Da, ungefär. Står då den på Jan Bosvenska och säger på intervju i någon jävla aktuell sändning på SVT. Men överhuvudtaget, brås, om vi ska backa bandet lite och ta upp det igen. Brå, det är liksom, det säger sig självt, varför finns brå? Jo, för att det ska vara liksom statistik på brott och så vidare och så vidare. Och den ska ju vara ärligt ställa också, för annars behöver vi inte ha någon statistik överhuvudtaget. Det är liksom ingen mening med det. Liksom, alltså, företrädare för Brå blir uppkallade på justitiedepartementet hos Morgan. Och jag vet inte om Danberg var med på den här hörn också, jag vet inte. Men det spelar egentligen ingen roll. Bara för liksom att se till att frågorna ställs på rätt sätt, att de vinklas på rätt sätt, och de ska liksom, bara för att inte väcka liksom. Ja, men det är ju så. Det här jävla rasismen liksom, och hålla på och hyckla. Men det är sånt här som skapar rasism när man ska trycka ner någonting hela tiden. Ja. Och till exempel det här, varför SD är så stora idag? Ja, vad konstigt. Det är de själva som gör att SD bara växer så det knakar. Ja. Att de inte fattar det. Och nu senast, nu alltså från Brå till något helt annat, men vi pratar ändå inom den här sfären då så att säga, det här energisamtalen som ska vara, och det har inte så mycket med det kan du ju säga, men det är så kul för att SD vart du återigen inte inbjudna till det här energisamtalen ju. Liksom, hur länge ska det här larvet hålla på? Alltså seriöst. Och sen då vart jag så jätteglad. Ja, jätteglad är väl överdrivet att säga, men då fick jag se att både M och KD hade ju tackat nej också. Och på något sätt, jag tänkte så här,
De står ju väldigt långt ifrån varandra, för båda är lite så här kärnkraftförespråkare ju, och mot de andra då liksom, för ja, nu ska vi inte gå in, vi skiter i det, nu ska jag fördjupa med dem, det struntar vi. Men i alla fall, så utifrån vad de tyckte då. Så att den logiken finns ju då, om man ska prata det här konservativa blocket, ja, som det nämns om mer och mer, och på något sätt så börjar det ta mer och mer form också. Men jag tror att, förutom det här att de liksom hoppade av, jag tror att de har blivit mer kompisar. Jag tror, det är min personliga uppfattning, ska jag säga i sammanhanget. Jag tror att de har blivit mer kompisar när man både Ebba och Uffe pratar med Jimmy. Så att jag tror att de supportade lite där. Jag tror, det är min känsla. Men vänta, ska inte de vara med, så ska inte vi heller vara med. Plus att de står väldigt olika varandra mot de här andra, de här sossar och ledelser och allting här med, just med kärnkraft och sådär, så att, jag vet, det är bara teori, ja, men det kändes så att de sympatiserar lite. Jo, så länge de inte backar. För att det gick så fort också, SD var inte inbjudna, och sen så liksom så kom det typ jättesnabbt att M och KD, ja, också det tackar nej också. Så att det kan ju vara att de supportar lite. Ja. Om man får tänka högt, det får man ju. Ja, nej, men så är det. Men det är bättre sent än aldrig. För de, men så lägger de inte. De måste för mig personligen, ja, bevisa. Absolut. För de kan inte nej. Säga en sak och pula igen och hålla på kramen. Absolut. Självklart. Men jag tror att över tid, för det är ändå 2,5 år och lite drygt någon månad till och kvar till nästa val. Så att någonting är ju här. Och om man nu ska grovdra det hela, Ulf Kristersson, om han nu drömmer om att bli statsminister, så var ju realitet inför valet 2018. Då måste han ju vara kompis med Jimmy. Det är en grundförutsättning. Men nu, i och med att pennorna svänger så mycket, att det springer iväg för SD, så att det är lag, det är parti som har högst sympatisörer, ska också ha statsministerposten. Det behöver ju inte vara så, men normalt sett så ska det vara så. Så att egentligen ska vi då Jimmy vara statsministerkandidat, om man nu ska ha någon, det här konservativa blocket som nämns i det här fallet. Så att, men nevertheless, om Ulf Kristersson överhuvudtaget vill sitta i en regering, så vet jag, är jag fullt medveten om att då måste jag vara kompis med Jimmy. Så är det. Det är ju fint. För att det här liksom att alliansen ska hitta tillbaka, att de ska börja bli tjänst med Liberalerna, de kommer säkert åka ut till och med 2022, om de inte får stödröster, vilket kan vara mycket väl vara fallet då. Ja, så att, alliansen, vad är det? Ja, men alltså, jag lägger bort det, alltså, den konstruktionen. Ja, men alltså, den är stendöd idag, och jag kan inte se att de ska hitta tillbaka varandra. Nej. Och det är likadant Ebba Busch, hon är ju... Hon är för bra för den konstellationen, helt enkelt. Ja. Faktiskt. Ja. Så 2020, jag tror att det kommer klarna väldigt mycket. För 2020, sen är framme 21, och sen börjar det liksom verkligen att sätta sig framåt nästa val här. Så att jag tror att 2020 kommer bli väldigt... Alltså, tecknen kommer ju peka på vart det barkar. Ja. Om man nu pratar om det här konservativa blocket, med tanke på det här förvandlade, får man säga, i sammanhanget, den här Bilderbergsgruppen då. För att jag är ju livrädd för det här, att när Jimmy blir för stor, och han kommer, ja, det är olika mätningar idag, det beror på vem man frågar, men det ligger någonstans mellan 24-30% i alla fall, och för olika institut som har de här mätningarna. Och det kommer ju bara bli mer och mer. Det är logiskt. Så att, ja, nu behöver vi inte spekulera några siffror, men liksom, självklart, Bilderberggruppen, de måste ju mer eller mindre få någon form av kräksymptom och ont i magen. Men det här med Jimmy, att han växer så mycket, så att, tar de in honom, alltså, ja, tjena Jimmy, kan du komma och prata lite här, vi måste reda ut lite med dig här. Ja, de är fullt kapabla till det. Det är inte konstigt så, men liksom, om man då tar Jimmy, så som vi har pratat lite om det här förut, om att han, jag har svårt att se att han skulle sälja sina väljare, för han vurmar ju väldigt mycket för dem, liksom, att han har ansvar för sina väljare och sådär, och självklart demokrati, folkval, folkstyre, så funkar det ju så. Så jag har svårt att se att han skulle och i sammanhanget då, om man ska få spinna vidare på det här, så liksom, ja, men jag går skit ner här ungefär, Bilderberg, vilket man kan säga, och jag tror faktiskt att han skulle välja den vägen. Han kanske skulle göra så, men det tror jag inte. Tack, men nej, tack, kanske jag skulle säga på rent
formellt, ja, trevligt sätt. Tjänstemanna ansvar. Nej, men i alla fall. Så att, men då är det ju frågan liksom. För då kommer de bli ännu mer desperata, Bilderberggruppen nu. Ett sånt här hemskt högerextremt parti som tar så mycket väljare i Sverige. Mm. Självklart så kommer de liksom, vad blir konsekvensen av att Jimmy tackar nej till Bilderberggruppen? Ja, nu har jag tjatat på mig kanske. Ja, jag ska bara fylla i där. För att det blir ju så här, precis som du säger, att Jimmy har ju sånt ansvar för sina väljare. För det blir att precis som korrumperade Fredrik Reinfeldt och Stefan Löfven, som har varit hos Bilderberggruppen då, så blir det att de har en ett partiprogram, alltså som de följer, som de gör så. Sen blir de kontaktade av Bilderberggruppen och så tvärvänder de. För helt plötsligt har ju både Reinfeldt och Löfven, sossar och moderater, som är totalt motståndare, kör samma agenda helt plötsligt. Och det blir det här att då kommer Jimmy liksom också tvärvända, göra som Bilderberggruppen säger. Mm. Och det blir att de tvärvänder, han tvärvänder. Och tvärvänder man så stort på det man har kämpat för att bygga upp så mycket, du kan ju inte en enda människa heller tro på att de inte skulle vara rasister. För då har de ljugit så pass mycket när de tvärvänder. Mm. Så du kan, då får du rasistgrejer med också. Och då kan man inte lita på dem helt enkelt. Mm. Det är Sveriges sista chans alltså, att vända den här utvecklingen. Så är det ju. Det är vårt hopp för att stoppa den här utvecklingen. Så är det ju liksom. Sen tror jag att tyvärr måste man säga i sammanhanget då att visst, det skulle bli förbättring till det bättre, för som det är idag, in kan ju nästan bli sämre än vad det är idag, så att på något sätt skulle det bli bättre, men jag tror ändå inte liksom att man ska tro att det skulle bli så mycket bättre, för jag tror ändå liksom att de skulle få hold your horses lite, som man brukar säga. Ja. Nu, det som var i somras, Bilderberg och Schweiz var det, om jag inte missminner mig, så var det viss Ulf Kristersson som dök upp på det där, men det är fullt normalt. Jag menar, Fredrik Reinfeldt och Carl Bildt har det ju runt omkring, va? Så att det är nästan, han vill ju vara en i gänget. Allt förefaller ju vara osannolikt om det inte hade inträffat. Men det gör ju inte honom till mindre globalist. Nej, men jag menar ju det liksom, att om man nu har den här goda intentionen liksom, och snackar med Jimmy och sådär, alltså både Carl Bildt och Fredrik Reinfeldt, framförallt Fredrik Reinfeldt, ska jag nästan kan tänka mig, han går väl i taket mer eller mindre, han har väl skällt ut Kristersson. Jag vet inte, men det är klart att även inom Moderata partiet, det finns ju liksom splittningar, en del vill ju gå till SD och en del vill inte, så att så är det liksom, man behöver liksom inte, bara för att Fredrik Reinfeldt, den jävla narcissist idioten på den bondsvenska, för det är han ju, säger någon sak, så behöver inte Ulf Kristersson hålla med Fredrik Reinfeldt. Nej, så är det ju. Så han har ju rätt och precis som Hanif Bali då, som verkligen är det svarta fåret inom Moderaterna, som har verkligen blivit satt i karantän, kan man utse, så att så är det ju. Så att även fast man tillhör ett visst parti så håller man ju inte med om allt. Så att vi får hoppas att jag kan säga så här, vad jag tror, han har ändå visat det här tidigare, att han är intresserad av SD. Han har liksom duckat lite på frågorna när han har fått det förut, men nu var det så konkret i och med att han ändå har pratat med Jimmy, och det var ju han som tog kontakt också, så kan man ha i åtanke. Ja. Så att det säger någonting, så att, men självklart har han ju liksom de här nissarna då, Bildt och Reinfeldt och hängande och flåsande i nacken, som man brukar säga. Så att, men ändå, det är positivt så i alla fall, att liksom, för de här första fröna har ju såts ju. Mm. De har ju träffat både Ebba och så att, men visst, som du säger, nu ska man ju inte liksom hoppa hejfman över bäcken, men på något sätt, det är mer positivt än negativt i alla fall, så är det ju definitivt. Men apropå det här, Ockelbo har ju varit mycket uppe på tapeten nu. Mm. Där, och där har du just SDMK, deras som har bildat underlag där för kommunen där, och jag tror liksom att ju mer det där rullar och liksom, och sen har vi klassiska Sölvesborg om inte annat, så att ju mer det där rullar på liksom, att folk säger, ja, men vad fan, det verkar ju funka bra, så jag tror att i kölvatten så kommer det bara snurra på, och ju mer kommuner som börjar, för det kommer ju börja så naturligtvis innan det går upp på riksplanet, fan vad jag tjatar med, som där mor brukar säga, SDMKD kommer köra sina kommungrejer och hitta varandra mer och mer. Så jag tror att liksom, till slut så blir det så påtagligt att när man kommer upp på riksplanet också, att det liksom, ja, att kommunen, att det funkar, man bygger kommunen. Alltid ett hus sakta, man bygger från grunden. Man det gjorde precis en illuminati, bara så du vet. Okej, okay, ja. Ja, det var. Ja, okay.
eller en julgran, man kan ta det till något annat. Jo, men att ju fler kommuner, desto, alltså, om man märker att det funkar i kommunerna, då kommer det bli tydligare på riksplanet. Mm. Alltså, det är min spontana tanke. Och här i Eskilstuna har ju posterna i Moderaterna öppnat upp för Sverigedemokraterna. Mm. Och det är ju, ja, signalpolitik blir det ju på något vis. Eller? Mm. Eller fel? Mm. Ja, men jag tror att, och sen det här vaknandet i Sverige nu, det man ser ju verkligen att det har ju gått jättesakta. Om man nu bara fokuserar på 2019 här då, som vi har bakom oss snart, men så när som på några veckor bort, så har liksom det gått på sakta. Men sen nästan nu från sommaren och fram till nu så har det liksom accelererat otroligt mycket. Och det är en jäkla sprutt på alla alternativmedia på YouTube då, framförallt. Så att det, och man ser ju liksom anhängare, prenumeranter, kommentarer. Man ser liksom folk blir mer förbannade. Prenumerationsantalen ökar, tittningar, visningar ökar. Man märker liksom att det börjar hända saker ute, och det är förbannat glädjande, så är det definitivt. Så att med tanke på hur fort det går nu så här 2020, det kommer bli kolossalt intressant. Det kommer. Och men leken så här, så jävla trängda och mycket skit som sossarna har fått nu 2019. Och så att det är värre än någonsin nu i den där leden. Alltså, att vara sosse idag, då måste jag ha panik. Alltså, det är, så att, ja, får de bara så det blöar nu liksom, bara under 2020, jag bara matar på liksom. Det här är Morgan, Lillmogge alltså. Lillmogge! Det brottsförebyggande arbetet i Sofielund i Malmö har utsett till Europas bästa. Mycket välförtjänt. Ja, till din agenda, ja. Ett starkt samarbete mellan bland annat fastighetsägare, kommun, företagare och polis har lett till minskad rekrytering till kriminella gäng och minskad droghandel. Gratulerar. I vilken verklighet lever han? Nej, han lever inte i någon verklighet. Det är en trött, misslyckad man som uttalar sig. Så är det. Alltså, jag tycker det var väldigt fint sagt. Men... Ja, jo, faktiskt. Väldigt enkelt sagt. Det är lite sexuella. Självspel. Ja. Man kan ju klippa också. Ja, det är ingen fara. Men det är inte säkert. Enkelt. För att det är lite så här julerotik. Så här. Ja, då. Ja, så. Trevligt. Så, ja, men jag tycker jag har tjötat på så mycket så att du tyckte att vi skulle ha haft eller? Ja, men jag tänkte bara skapa tillbaka till Kristersson. Jag tycker att han har gjort några blunders där han inte riktigt vet vad. Ja, men som jag sa, man får ju ta liksom. Jo, men jag skulle dra exempel där. För att jag tror inte han riktigt vet vad han står i vissa punkter. För att när han står där, till exempel där med RFSLs när alla partiledare utom Jimmy Åkesson och bara, och hon är representanten för RFSL, som säger att vi kommer inte rösta, eller vi kommer inte samarbeta med Sverigedemokraterna, och alla byter med flaggorna så här. Ja, precis. Men det där är ju över ett år sedan. Jo, men jag bara säger det är en blunder. Ja. Och nu det här senaste när han sa, och jag också är över ett år sedan, men skitsamma. Det här med att som han, när han inte vet vad han ska säga, men han säger någonting ändå, genom att säga till hon den här hon som var med i koncentrationsläger, han lovar henne att inte samarbeta med Sverigedemokraterna. Mm. Att han väljer att säga någonting som han inte, att han vet att Sverigedemokraterna har ingenting med gamla 40-tals nazismen att göra. Mm. Men ändå så tar han det kortet och lovar en drabbad att inte samarbeta med Sverigedemokraterna. Mm. Och så går han och pratar med Jimmy ett år senare. Alltså, och då kan ju folk reta sig på att haka upp sig och att kommer inte ihåg vad du sa för ett år sedan. Ja. Alltså, det är väl klantigt, måste jag säga. Man får aldrig vara så blåögd som man inte fattar att det är ett politiskt rävspel med saker och ting också. Så här, och det här att han nu gick in och tog kontakt med och pratade med Jimmy, vilket är fullt normalt. Det är ju sandlådevarning, men det har ju vetat länge att det är inte konstigt än så. Men så att man pratar, även om liksom politiska motståndare, man pratar med varandra, man håller inte på liksom, nej, jag ser inte det, jag vill inte prata med dig, nej, så håller man inte på. Nej. Så liksom det här med Ulf Kristersson då, jag tänker att han har säkert goda intentioner utifrån det här med, som jag nämnde förut, men han är så jävla jag tror nästan lite ängslig. Påbackad av... För som jag sa, man bör inte tycka och tänka, om man nu pratar Moderaterna, och det gör vi i det här fallet, man bör inte tycka och tänka som alla Moderater gör, men han är ju så jävla påpassad av framförallt Carl Bildt och Fredrik Reinfeldt, så att han...
även i hans lilla värld, om man skulle välja att gå olika vägar, så liksom har han ögonen på sig från de där två. Och de två, det är inte vilka som helst i sammanhanget. Det inget annat parti har ju två liknande figurer som har sånt jävla inflytande som Reinfeldt och Bildt har ju. Mm. Så är det ju. Så att han har en hopplös sits ju, som han sitter i. Ja, men det är ju det. Och det där, jag kan inte förstå att två avdankade partiledare är kvar i partiet och kan gå som de vill, som jävla svängdörr. Och jag kan liksom inte förstå. Och det är det Alternativ för Sverige vill sträva emot. De här, har man blivit avsatt eller är man inte med i partiet officiellt, så kan man inte komma och gå in i riksdagen hur som helst. Mm. Det har ju de promotet, om jag minns rätt nu. Mm. Det tycker jag är bra, för att om man inte med partiet att göra, så ska man inte ha nyckel att komma in där hur som helst. Men folk kan ju det uppenbarligen. Mm. Så där, jag tycker det där, har man gjort sitt i partiet, hej då, du kommer inte in. Exakt. Och sen en annan grej då här med att det här politiska rävspelet som jag pratar om. Alltså om man tänker att, för att de flesta som sticker eller röstar på SD idag, vad tar sina anhängare från? Och det är från sossarna och Moderaterna. Mm. Det är liksom, det är de två liksom partierna som SD tar mest folk från idag då, så att säga. Och det där, om vi nu ska prata Moderaterna igen, så, och det där är de medvetna om. Så att, apropå det som jag nämnde, det här politiska rävspelet, att Kristersson liksom går in och pratar med Jimmy bara för att visa liksom att, ja, men vi ligger ganska nära dem, så att underförstått så blir det liksom att ni behöver inte gå till SD, ni kan stanna kvar hos Moderaterna, för att vi tycker ändå lika som SD, apropå det politiska rävspelet som man naturligtvis får väga in. Och självklart så finns det här som jag nu pratar om invävt i det här att Kristersson tog kontakt med Jimmy. Det, men som sagt, det kan ha goda intentioner också med tanke på ett val 2022, så att det är många parametrar, men definitivt den här att de tappar mycket väljare till SD. Ja, de måste göra någonting. Ja, självklart. Så att, så är det ju. Men det skulle de aldrig erkänna. Så är det definitivt. Så är det definitivt. Och en annan, fan vad jag tjatar. Vi pratar om den här förbannade jävla Fredrik Reinfeldt. Att det här med, alltså ta det här sen någon månad tillbaka, när fan det var när danskarna skulle sätta upp gränsskydd mot, mot Sverige. När det var på någon mässa. Ja, då kommer Tokfan upp som en jävla gubben i lådan bara och är halvhysterisk mer eller mindre och står och liksom och klagar danskarna för det ena och det andra liksom och bla bla bla. Han är helt tokig. Han går i taket, alltså han är helt bananas, galen. Och sen liksom, ja, och så får han fråga den här reportern sen, ja men vet jag, var en gammal politiker så jag blev liksom, jag blev gjort lite var här, bla bla bla. Men i alla fall, en sak han säger i det här när han pratar, och liksom som slutkläm på sitt jävla narcissistiska jävla utbrott där, ja, det är så här det blir krig i världen när man bygger murar och gränskor. Helt galen. Mm. Helt galen. Vad är det för jävla stolle? Tänk dig, idioten var svensk statsminister i 8 år. Ja, fan. Ja, märkligt. Ja. Men jag ska bara säga, det han höll på och gav på och skrek, alltså han var ju precis som, alltså, en tvättäkta, riktig vänster, alltså en vad ska jag säga, ung vänster, typ, gapar och skriker och får panik. Ja, men han är helt galen. Jag menar, det är klart han beter sig som han gör. Hans agenda är ju ruckad. Så det bara sjunger om det. Bara danskar, liksom. Jag är jätteglad att danskar skyddar sig själva från oss. Därför att jag kan åka dit alltså på alla fall. Det spelar ingen roll. Ja, de vill inte ha hit den här importerade kriminaliteten som vi har fått i vårt land. Det är fullständigt normalt. Ja, det är väl klart. Ja. Du är ju inte kriminella. Så du och jag kan ju åka ner dit och sätta oss på uteservering och dricka öl i sommar. Ja, men till exempel, vi kommer ju ändå komma och åka dit. Det handlar ju bara om att kriminella... Vi är röda, vi är det. Vi håller på att promota sig, vi är danskar här. En dålig agenda. Det var ganska kul. Den tar vi med. Ja. Fick du med det? Ja, är du stolt nu? Ja. Det var kul. Ja. Jag bara skojar. Ja, vi kan ju åka till Danmark. Jag bara skojar. Ja, men alltså, skämt åsido, i Danmark, jag var där flera vändor och det är skitnice alltså. Om man fattar, Stockholmståget går ju direkt ner till Köpenhamn. Ja. Alltså inte alla tåg, men alltså, det är klockrent. Alltså, det är bara att sätta sig här med ett annat land. Ja. Om man inte är kriminell. Nej, det är så jävla underbart. Jag älskar Danmark. Mm. Vad länge sedan jag var där. Men, Det syns, alltså, jag skulle kunna tänka mig, alltså, det är ju egentligen det säkraste landet i Norden, förutom Island. Men, tänker så här, jag skulle kunna tänka mig att bo där och jag skulle lätt kunna integrera mig, absolut, men språket, hur fan gör jag då? Det är det enda problemet. Alltså, jag har tänkt att om man lämnar landet, om man tvingas
gör det för att man blir alltså tryggast. Danmarks, ja. Alltså språket är, nej. Mm. Ja, absolut. Alltså, om man då tänker att man ska migrera till något annat nordiskt land, liksom att det är våra kompisar och så här. Så om man då, bland många parametrar, så om vi ska fastna på språket i och med att vi pratar om det nu då, så att Finland är väl det första man får utesluta för att där lär sig finska liksom. Ja, da. Jo, men Jakobsberg kan du bo i då, ju. Ja, men alltså, jag gör mer eller mindre en lite rolig poäng av det här, bara, apropå det här med, när du fastnar med det här med språket. Danska där och finskarna, kackanen och kockonen och lalala. Och sen har du norskan där då, där har man liksom raka spåret in, ja. Den är ju sjukt nära svenskan liksom. Ja. Så att där, om man ska prata. Men visst, i den bästa världen, om man skulle dra någonstans. Alltså, Danmark, det är första valet för mig med. Och så är det absolut om man skulle flytta till någon nordisk land. Men, för att sätta en bra slutsnurr på det här nordiska som vi nu pratar om inte du har något annat också. Det är det här att, tänk vad häftigt om liksom hela vi Norden liksom varit en stor. Mm. Liksom, ja, men alltså, i våran lilla del av, vi vet vad vi har. Vi ligger här högt uppe, ja. På nord, ja, som bekant, vi vet inte prata om det för det vet, ja. Alla människor, men vi såg det ganska häftigt att om vi ju liksom bildar någon liksom nordisk union liksom, mm. Här uppe var jättestarka, alltså gemensam militär och gemensam, ja. Polis och, alltså så här, liksom, vi byggde ett jättestarkt Norden, fan vad häftigt skulle vara, mm. och liksom, ja, det skulle vara häftigt. Mm. Sen fick alla andra göra George Soros och gänget sköta sig bäst fan. De ville don't fuck with us. Liksom. Ja, verkligen. Men nu kommer jag på en lite rolig touch. Nordisk union löper ännu. Men skulle globalisterna lyckas ta sig in i alla fall, då blir det ju 33. Eller 0. NUL. Men det jag skulle, alltså min första tanke om man skulle emigrera, det är Island, för då kommer man bort från all, alltså fastland, ja. Men det enda som finns där, det är ju liksom fiskearbete, alltså det är klart att jag skulle ta vilket jobb som helst, absolut, men det blir, för att jag vet att, jo men vi åkte upp på hockeyresan med bussen, han som satt bredvid mig, han är islänning, hans mor och far flyttade hit med barnen då, när de var små. Fan vad trevligt att vara på den här bussresan. Jävligt trevligt. Både dit och hem. Men det gick för fort. Ja. Men det var skönt att komma hem. Och speciellt hem då, då var jag liksom bara, då var man lite, ja. Under the table. Nej men. Ja, jag var nästan för. Så det bara, oj, du är framme. Men, och han berättade ju att det var ju bättre att jobba på stålverket i Hofors då. Därför flyttade de till Sverige. Mycket bättre utbud på jobb och så. Och det förstår jag liksom. Mamma var hemma och pappa jobbade mycket och jobbade väldigt, väldigt mycket. Eller om det var mamma hade dubbeljobb. Det var skitsamma, det var väldigt kämpigt i alla fall. Så att, men det är jävligt fint. Så att det är ju det som lockar naturen och så. Men det blåser ju så förbannat. Ja, ska vi knyta ihop säcken eller? Ja, det skulle bli en sån här 10 minuter idag. Ja, men det är som vanligt. Men det är kul, jag tycker det är kul. Det är ganska kul! Fick du med det där? Ja, det fick jag precis. Ja. Jag bara skojar. Ja. Jo, vad vill du med jultraditionen framåt? Jag tänker så här att, för mig, det blir lite att jag tappar det mer. För att jag kommer ju norrifrån, där vi kommer in från norrländska. Inte så långt upp, men det har ju varit kallare. Jag säger bara så här, B-A-J-S. Bevara julen svensk. Ja, det är bara så. Yes, låt mig företag. Ja, ja, i alla fall. Men nu har jag pratat till punkt här, en globalist. Jag kanske att jag är lite bortskämd då, med vinter och jul och sådär. Att det var mycket snö när jag växte upp i Hofors då, och det förekommer mer snö där. Då jag blev förvånad när jag pratade i telefon med någon där uppifrån som berättade att det är snö och det är så här mycket. Jag bara okej, här är det typ ingenting. Och är det snö så här lite och så försvinner det efter 2 timmar. Och det jag menar är att när det är så mycket snö och så, ja, men, ja, speciellt där när man var liten, allt var ju mer magiskt och såklart. Självspricka. Ja, det är galet. Självspricka också. Sjukt. Men i alla fall, som sagt. Och då menar jag bara att när jag går ner på stan här så får jag inte samma feeling. Jag kan ju självklart inte få samma barnkänsla som när jag var liten. Men det här, när jag går i Hofors och de här ljusslingorna och sen snö, man känner verkligen att det är december och snart jul. Det gör jag inte nu när jag ser asfalt och ljusslingor. Det är liksom. Det man saknar det där, och det har ju absolut inte med någon klimatförändring att det är varmare, utan jag råkar flytta till Eskilstuna som är lite längre ner. Så är det.
Nej men alltså, alltså Fristadstorget som det är så fint heter här i Eskilstuna då. Det finns ingen julfeeling. Det är bara stort jävla tomt svart. Ja, men de hade ju någon jippo idag. Alltså, de försöker, men återigen, asfalten. Mm. Ja, det började snö, det var mycket finare. Det är nästan filmat bara för att det var så fint. Men, nej. Men alltså, jul, alltså tingeltanger, det är liksom det är sån här klyschanvändning. Ja, tingeltanger, tv, tingeltanger, julgran, alltså så. Men på något sätt, det är liksom Jingle Bell, lite så här jul. Det är liksom, du kan inte få julstämning om du inte tar fram allt det där liksom, som har julen till. Så att det här som var idag, jag kan inte säga, det kunde ha haft mitten på juli någonstans också. Det var ju samma sak. Det fanns ju ingen jul i det där. Nej men det är också att jag tror att många, jag tror... Alltså jul är det vart, ja. Kanske var. Men det blir ändå det här... Ja, men, jag tycker att det är bra att den här tomte motorcykelgrejen som de hade där med barnen fick träffa tomten och så, att de gör det, alltså att de inte ställer in det bara för att det inte är någon snö, att de kör det, annars blir det väldigt konstigt och då tappar du helt. Men jag tror så här, de senaste 10 åren så har det blivit med Black Friday och Meldox 3 och man ska bara köpa, att det är bara jag, det handlar bara om mig hela tiden och att så här, men vad fan, vi skiter i julskinkan i år. Alltså man drar ner på det, man fokuserar mer på det materiella än den här närheten och alltså, sällskapet och tillsammans, och det är någonting som saknas. Man har tappat det liksom, det är inte lika roligt längre. Det känns ju, ja. Men man gör ju det här så att man jag kan inte påstå att när jag växte upp, även när jag äldre tonåren, att jag hjälpte till med, vissa grejer med julgran och sådär, det kunde man hjälpa till med. Men alla var där för en anledning, för att barnen ville ha julklappar och de är barn, och vuxna ville ha skinkan och snapsen. Alltså, men det var ändå familjer, det var ändå liksom barnen med föräldrar. Alltså, jag saknar verkligen det. Och nu är det liksom de olika bortgångar att man liksom bara... Det är så kul här liksom. Alltså de flesta människor, alltså, som man har växt upp med och haft kontakt med och de man pratar med i dagsläge och sen när man börjar prata om djur och så här. Och speciellt med små barn eller yngre barn kanske man kan säga. Det är nästan alltid så här. Klockan 3 kalanka, då börjar jag generellt sett julafton. Det är som sådana startskott då. Och det har varit en dammgård där. Sound effects. God jul dammgård. Ja, och du ser det här. Och vilka jag hoppas att du gör. Jag bara skojar. Ja. Ja, i alla fall. Då börjar julafton. Och så kalankar på bland 3 och 4. Sen äter man. Jättevanligt. Det här schemat bara rullar på. Och sen efter, när man har ätit där, sen kan det variera lite om det ska vara efterrätt och lite sånt här skit och hur folk gör. Och en del kanske kastar sig på julklapparna och en del kanske väntar ytterligare. Det kan variera. Men just det där, något form av sån här flödesschema går ju. Och det här apropå när man var liten, liksom en annan liksom, när man såg liksom, där ligger mitt hockeyspel som jag önskar. Och man visste liksom, man var helt lyrisk, var helt galen. Liksom en köttbulle liksom, man bara, den vände sig nästan så där liksom, man bara, för man var liksom ivrig och öppnade sina julklappar. Och så alla vuxna och så satt runt julbordet så man sysslar äter långsamt och de pratar och de åt och så kan vi ta lite till och de åt och så här, men vad fan, kom igen nu då. Jaha, och så nu tror man, nu ska vi öppna julklapparna. Ja, men nu ska vi sätta på kaffe här, nu ska vi ha lite ris eller malta eller vad det nu var. Ja, men kom igen. Ja, jag kommer ihåg det. Men vuxen gör det så tråkigt. Ja. Men vi var ju alla kusinerna så att vi sprang runt och lekte mellanåt. Alltså det gick ju. Alltså så tiden rann iväg i alla fall. Så att, Men det var så häftigt här. Alltså, på något sätt, jag älskar julen. För det är en väldigt charmig högtid på något sätt. Eller charmig kanske fyller ut. Men den är så magisk på något sätt. Den är så kraftig, den tar ju tag in oavsett om man är gammal eller ung, fast man har ju andra värderingar. Man har inte direkt någon julklappshysteri nu för tiden, kan man inte påstå, utan det är andra världen då som man ser i julen. Det är som att det här, så låt axlarna sjunka ner lite, umgås med förhoppningsvis trevliga människor och sitta och äta och ha trevligt på julafton och så här. Ja, med sina barn och barnbarn, hur nu ser olika ut i olika familjekonstellationer. Så att liksom, ja, men det är en fantastisk tid tycker jag faktiskt. Tid för eftertanke, om som det är för att använda en klyscha. Ja. Men ja, men julen är häftig på något sätt. Så här.
Jo. Så att utifrån det vi börjar prata om idag, fan vad jag tjatar. Utifrån det vi börjar prata om idag, liksom vara rädd om våran jul. Ja fan, vi ska fira jul i Sverige. Det ska fan inte hållas på att censureras. Och vi ska ha Lucia, det ska vara full pådrag på det här. Det liksom. Mm. Ja, men alltså, hur kan det skada? Det är en gång om året där man kan värdera liksom... Gör liksom, alltså jag tycker man ska samlas varje dag i familjer och hålla ihop och så vidare. Men det här är något speciellt, alltså man gör det framförallt för barnen. Alltså inte bara det materiella med paketen, utan jag tror de maten flesta... är för de vuxna och paketen är för barnen. Ja, men det känns ju så. Det blir ju, man umgås och så. Men jag tror att de vuxna, de flesta i alla fall, vill att barnen ska känna något mer än bara paketen. Ja, med den här, ja, jag tror det. Ja. Så här. Vi ska försöka avrunda det här. Först och främst kan man väl säga så här, att tanken med den här, att det skulle bli en liten ljushälsning, julhälsning och så vidare till våra tittare där ute. Och så skulle vi liksom kanske ha lite, prata om lite jultraditioner, vilket vi börjar med inledningsvis. Och sen vart det en, man ska inte svära i kyrkan, en jäkla utflikning på lite andra saker som inte var med. Men så kan det bli ibland när man sitter och tjötar på så här. Och vi har inte kört ihop här nu på ett tag, så att det kanske var det som låg i pipeline då. Men i alla fall, med detta sagt, så att ja, vi närmar oss julen med stormsteg. Så att med just detta så vill jag helt enkelt bara säga Merry Christmas. En Happy New World Order. Nej, vi ska inte ha någon jävla New World Order. Den ska gå till avgrunden. Så! God jul på er. God jul. One, two, peace. Peace.